Kom och sätt dig nu. Det finns ett spel som alla har hemma. Som ingen någonsin har lärt sig reglerna till. Alla bara har det hemma. Ljusen. På julen så ska man ju träffa släkt och vänner och göra saker tillsammans. Så då kan man ju spela till exempel ljusen. Jag tänkte såhär, provspela och se om det här är ett alternativ för er när ni firar ljusen och ni ska köra på ljusen så att säga. Titta här! Varje spelare ska bygga sin egen lusen. Vinnaren är den som först lyckas, medan den som kommer sist blir lusen. Man ska bygga så mycket av lusen man kan på hur lång tid då? Man slår väl tärning på något sätt? Jaha! Så här funkar det nu. Du slår tärningen och varje siffra på tärningen symboliserar olika delar av lusens kropp. Säg att du slår till exempel en etta, då får du ta själva den här biten. Ja. Först slår vi den som får högst och den som får börja. Ja. Sen gäller det helt enkelt bara att slå tills vi har byggt färdigt lusen. Först till sex alltså. Man kan lika gärna inte haft en lus med. Du får 6 unika, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då börjar jag. Okej. Jag sätter den här. Den försvann. Den är på golvet. På riktigt, den försvann. Det är det första som händer. Emil, prata med kameran så länge. Jag klarar det. Jag börjar. 1, ta själva kroppen. Ja. 4, 2 pluppar. Vad ska man alltså ha dem till? Är du nöjd med dem? Ja. 3 antenner, 2 stycken. Ah! Emil, 6. Ett ben. Nästa. 5. Oh. Alltså det här, jag gillar inte detta spel. Tycker du att det är skoj? Lite kul att se vad jag ska få. 3. 4. 4. 4. 3. 2. 2. Suck, okej, jag kör nästa. 6. Ben! Yes! Får jag alla ben då? Nej, 1. Jag måste få alla ben. Nej! Jag orkar inte titta längre, tittarna. Mitt huvud är färdigt. Det fina med att köpa saker på second hand är att man får med en massa andra bitar som hör till andra spel. Ska vi spela det här spelet istället? Ja. Och det här. Äntligen! Så det här är ett larvigt spel. Vet du, Emil? Jag tycker du vann. Jag har en liten rolig grej jag ska visa dig som jag kan göra med det här spelet. Vänta, jag ska bara lägga ställa upp min... Han är nästan färdig. Vill du se en liten cool grej som jag kan göra med det, med ditt favoritspel? Ja. Hadalo! Ja! Buskis! Nej, det går nu inte. Öppna. Det var inget bra spel. Ibland blir det så här på vår kanal. Öppna luckan idag. Ja. Ska vi se. Det är ju min explosion. Jag sprängde det här vidriga spelet. Spela inte det här spelet. Gör något annat i jul. Umgås med familjen för andra hand. Tack för idag! Häng med!